Sen hör ni, ännu en kväll, tredje kvällen. Hur känns det efter idag? Ännu en succékväll med Fab Freddy och David Lindgren. Ja men visst! Men vart är Lille John? Nej, jag vet inte. Nej, det vet jag inte heller. Han kanske har sina föräldrar, hoppas jag. Det är också nu. Okej, men hör ni, kvällen har gått felfritt. Alltså vi har haft en kanonsändning verkligen. Ja, verkligen. Vilken kväll. Nej, men, och jag har känt verkligen, det har varit kärlek, det har varit en verkligen kväll i Mellos tecken. Det har gått upp, det har gått ner, det har varit oväntade grejer som händer, det har bara varit spännande. Och stämningen i arenan var helt fantastisk och jag tyckte det var skönt också med Jessica till final, vi får en tjej till final och du vet, nej, men det har hänt mycket och jag tycker att det är fantastiskt manus ikväll och vi har haft Fab Freddy och gjort underbara grejer, Beyoncé-grejen och t-shirt. Ja. Nej, men vi börjar hitta en bra form på programmet tycker jag. Ja, en bra form. Känner du att det är någonting som har varit mindre, alltså känns det någonting som har varit bättre? Nej, men vi utvecklar hela tiden programmet och hittar liksom, jag tycker den här grejen med Fab Freddy idag när han lipsynkade till Beyoncé, jag tycker det är en jätterolig grej som jag gärna skulle se mer av. Ja, jag också. Och jag vill battla honom vid lipsynk. Bring it on! Nej, men jag vet inte. Vi har haft en kanonvecka, verkligen. Verkligen, jag instämmer. Ja, spännande. Nu får jag mitt öra här. Jag har en som känner dig, Elin Fredriksson, och hon hälsar så mycket. Gulle Elin, det är tussan! Nu mår hon bra där borta. Elin, sluta skrika örat här. Hon skriker om Beyoncé också, men du har inte haft någon kontakt med henne. Nej, jag har inte haft någon kontakt med Beyoncé. Jo, men hon okårade det här. Ja, jag vet inte. Hon gav sig upp. Det var fantastiskt. Ja, underbar. Fem getingar. Exakt. Ja, men vad härligt. Jag måste också fråga sista grejen här. Stöd. Vi pratade ju lite förra veckan om kritik och sånt där. Har folk skärpt sig? Ja, nu har jag själv inte varit ute och kollat så mycket. Efter första deltävlingen så kände jag, nej, jag ska inte hålla på och läsa så mycket och liksom gegga i allt det där. Så nu har jag inte varit ute och läst så mycket. Men jag kan säga att min mobil hela tiden under vi har suttit här plingar till. Så jag hoppas att det ändå är kärlek som jag får nu. Ja, det. Och hatare kommer jag alltid hata tyvärr. Så man ska inte gå ut där och läsa för att det skrivs så mycket skit och man blir så ledsen när man läser det. De som tycker det är bra, de skriver oftast ingenting. Nej. Så är det. Jag pratar mycket med Freddy om det här, men det känns som att du också kan känna igen dig. Absolut, alltså i början, typ så här, första gången var min så ska låta och man så här börjar vara så här, skulle jag nu måste ut och läsa, så här, boosta sig själv. Men man blir så nedslagen, för det är alltid någonting som är fel. Det är alltid någonting som man gör fel, man sjunger fel, håret är fel, man ser fel ut. Du vet, det är alltid. Och folk känner sig tvingade att säga det och därför har jag slutat läsa allting. Men nu får ni hemliga saker här. Nu fick jag en liten David Lindgren. Alltså, kolla den här. Då. Oh my lord, jag älskar den. Min är nästan lika stor. Killar, storleken har ingen betydelse. Nu lämnar jag er. Ja, David Lindgren och Fab Freddy.